deltar korv med mos, men jag är hellre död. Inga pompom fritt eller pitabröd. Jag vill ha malen färs och ketchup tvärs över burgaren som ska drypa av fett. Det är rätt, men inga kycklingspett eller schnitzel eller spätta eller shish kebab. Jag är en hamburgergrabb som vet vad jag vill ha. Det ska vara allting på, så jag beställer nog två av eran största size. Smakar very nice. 3 hektar kött som är mört som bajs. Med mycket gojs för riktiga boys. Så därför vill jag hylla Sibylla. Fett och superstar. En till. Det är vad du tar. En till. 150 gram. Minst. Som jag håller fram. Yeah. I mitt gatukök. En till. Och så hackad lök. Bah. Ketchup och gurka i skivor. Aha. Yeah. Och dressing i drivor. Aha. Fett och superstar. Fett och superstar. En till. Feta, goa burgare med mycket gojs. För riktiga boys. En del tar korv med mos, men jag är hellre död. Inga pompom fritt eller pitabröd. Jag vill ha malen färs och ketchup tvärs över burgaren som ska drypa av fett. Det är rätt, men inga kycklingspett eller schnitzel eller spätta eller shish kebab. Jag är en hamburgergrabb som vet vad jag vill ha. Det ska vara allting på, så jag beställer nog två av eran största size. Smakar very nice. 3 hektar kött som är mört som bajs. Med mycket gojs för riktiga boys. Så därför vill jag hylla Sibylla. Sibylla.